Jag heter Felicia Karlsson, jag är 20 år och jag spelar forward i Eskilstuna United. Felicia Karlsson är en trevlig 20-årig tjej som tycker väldigt mycket om sin familj och sina vänner. Ganska ivrig och har inte så jättebra tålamod. Tycker om när saker går fort. Jag började spela fotboll när jag var 6 år och var mest bolllekt i BK Sport i Eskilstuna. Och sen gick jag över till Eskilstuna United och var iväg 1,5 år till LDB Malmö och är tillbaka nu i Eskilstuna United. Min främsta styrka som fotbollsspelare är att jag är snabb. Och den utnyttjar jag i både försvar och anfall. Men i anfall gör det ofta att jag kan rycka ifrån och bli ganska målfarlig och med att jag har den speeden. Min främsta drivkraft är just nu så mycket glädje jag får utav fotbollen. Och att få vara i en miljö som är elitsatsande där man får träna mycket och man får ta stora steg tillsammans med andra spelare. En drivkraft också som jag har är att jag gillar att se platser och resa. Jag tror att fotbollen är en ganska bra väg för mig att kanske ta mig utomlands någon gång eller att få bo i ett annat land eller lära mig ett annat språk. När jag inte spelar fotboll så är jag väldigt mycket med min familj. Jag värdesätter att vara med vänner väldigt mycket också. Många är fotbollsspelare som jag träffar ändå, men familj och vänner är väldigt viktigt. Det bästa med Eskilstuna United just nu är att vi är ett väldigt bra gäng. Jag tycker om tjejerna i laget väldigt, väldigt mycket. Och sen har vi också fått så stort stöd av stan så att det är väldigt roligt att spela för Eskilstuna United. Det är många som vet vilka vi är och som stöttar oss. Få vara en del av ett lag. En geopard för att de är så otroligt snabba. En annan idrottare. Australien. Nilla Fischer, för jag gillar den speltypen och hon är en härlig människa. Jag skulle beskriva Damallsvenskan 2014 som en serie med många bra spelare. Det är många världsspelare kvar i Damallsvenskan. Och det är viktigt för en spelare som mig att få utvecklas i den miljön, spela matcher mot världsspelare.